Hej! Välkommen till Skillnadens trädgård i Småland. Jag heter Sara Bäckmo och odlar den här köksträdgården för att vara självförsörjande på grönsaker. Och vi sitter i en mixad liten plätt där jag odlar kål och sallad och lök och fänkål, rotselleri, purjolök, lite allt möjligt till min familj. Och idag har jag skördat en kålrabbi. Och jag tycker det är så roligt att få lov att titta in lite snabbt och visa upp hur grönsaker ser ut när de växer i landet och hur de ser ut när vi skördar dem. Många av er som följer Skillnadens är förstagångsodlare och har kanske inte riktigt hum om hur stor en grönsak blir, hur den ser ut när den är skördeklar och hur växtsättet ser ut. Och då är det jätteroligt att få lov att visa det eftersom det inte alltid stämmer överens med det som vi normalt sett köper i grönsaksdisken. Och det här är alltså en kålrabbi. Titta så stor den är. Kålrabbi är en kålväxt och den odlas precis som alla andra kålväxter i princip som vi odlar i trädgårdarna. Jag brukar förodla min kålrabbi och sätter ut plantor. Och det går fint att odla kålrabbi från sådd både på vintern, våren och faktiskt nu på sommaren. Så i juli gör jag de sista sådderna av kålrabbi. Och det är en kålväxt som växer generellt väldigt snabbt. Och den trivs när det är lite svalare utomhus. Så den här sommaren är perfekt för det är också mycket regn. Men vi har ju en höst som väntar och då är det perfekt för kålrabbin som växer jättefint. När jag skördar kålrabbin så tar jag bort en hel del av bladen. Och man kan knäcka bort dem, alternativt att man skär bort dem eller klipper bort dem med en sekatör, lite beroende på hur rask man vill vara. De nedersta bladen på kålrabbin när den har stått i landet, de är ofta lite solkiga. De har stått länge, kan ha lite angrepp. Man ser på vissa av bladen här så finns det faktiskt en liten larv som sitter. Den här lilla larven som sitter alldeles för sig själv, det är en larv från kålmal som är en av de 3 vanligaste flygande angriparna på just kålen. Och den känns igen för att det blir en liten grönaktig larv som sen förpuppar sig. Men de sitter enskilt, alternativt i väldigt, väldigt små kluster med kanske bara 2-3 små larver. Medan kålflugans larver lägger ägg i rotdelen eller i marknivå och den äter upp rötterna. Så den är väldigt skadlig för plantan, för utan rötter kan inte plantan växa. Och sen har vi kålfjärilen som lägger kluster med hundratals ägg som då bildar jättemånga larver i en kluns så småningom. Men jag brukar alltid utse kålrabbi till den absolut enklaste kålsorten att odla. Och det är just för att det vi äter i huvudsak från kålrabbi, det är ju klunsen. Det är inte bladen. Så att om bladen blir angripna så gör det inte så himla mycket för vi har alltid någonting att äta här ner till. De är ju så himla gulliga, eller hur? Kålrabbi är ju också mycket mat. Så vill man odla någonting där man får liksom en stor mängd, alltså i antal gram, kilo, så är kålrabbi verkligen en grönsak att satsa på. Just också eftersom den finns att skörda i trädgården under så lång tid. Och det är faktiskt inte bara den här knölen som är ätlig utan också de här fina bladen som är lite spädare. Naturligtvis också de här grövre, men de är lite trådigare och beskare i smaken så de är inte lika angenäma. Men de här små bladen är jättefina. Man kan använda dem till kåldolmar och man kan använda dem wokade och till och med färska i sallad. De är riktigt, riktigt fina. Den här sorten heter Superschmelz. Och det är en sort som det är väl den enda sorten tror jag som jag odlar i år. Jag kommer att så en lila sort också till hösten. Den blir inte lika stor, men Superschmelz har den fantastiska egenskapen att den kan växa och bli jättestor. Alltså nästan som en enorm kålrot. Och den behåller fortsatt sin fina, smöriga, krispiga konsistens utan just att bli trådig och hård i konsistensen. En kålrabbi ska ju vara liksom väldigt, lite grann som en vattenkastanj nästan i konsistensen.
Det är många som har lättare att relatera till vattenkastanjen till just en kålrabbi om man inte har ätit den förut. Så därför är det en fin sak att nämna. Jättefin sak att satsa på nu för sådd under sommaren. Men funkar också fint att så under vintern i en vintersådd eller i en vårsådd. Kan sås direkt i landet, men jag förodlar alltid och sätter ut. Då får jag ett bra avstånd och ni ser ju här så stora och yviga plantorna blir. Så att man måste verkligen ge dem space i landet för att få de här fina resultaten. Här ser jag faktiskt på det här bladet en annan angripare av en del kålsorter som jag inte hade tänkt säga någonting om, men eftersom ni ändå sitter där borta. Här ska ni få se en spindel. Spindlar har jag sett mycket på spetskålen här borta. Och jag kan inte riktigt redogöra för exakt hur de skadar, men de lägger en mängd olika småspindlar som trippar omkring på de här bladen. Och på ett eller annat sätt stör växten så att bladen får skador som ser jäkligt otrevliga ut. Så just de här gulvita spindlarna, de vill jag inte ha. Annars är ju spindlar generellt väldigt trevliga nyttodjur i odlingen. Samlar ihop lite blad här till marsvin och kompost. Och tar med min kålrabbi till matlagningen. Tack för att du har följt med en stund i min trädgård. Glöm inte att odla kålrabbi till din köksträdgård. Väl värd att odla, mycket mat och så vacker. Hej då!